Okej, så ni kanske tänker, vad fan, varför ska du flytta igen? Simpel anledning, jag kommer förmodligen göra lite kamerajobb i Stockholm. Och därför tänker jag att det kan vara smart att bo kvar i Stockholm då. Eller flytta hem till Stockholm igen. Sen är det även så att jag tar ju snart körkortet. Så jag vill liksom ha den tiden som jag kan. Och kunna övningsköra tillräckligt mycket. Så att man verkligen känner sig säker på de vägarna där man ska köra upp liksom. Sen så kommer jag även att byta skola nu till höst. Det är endast för att den skolan jag går i nu kommer slå ihop med en annan skola. Och den skolan tycker jag inte riktigt om. Därför tänker jag att jag byter till någonting i Stockholm. Så blir det helt enkelt så. Sen har jag bott där ett bra tag. Men det är väl ingen anledning egentligen varför jag vill flytta hem. Ni kanske tycker att det är konstigt att jag har fixat så jävla mycket med min setup här då. Men jag menar, jag har bott här länge nu. Dags att flytta hem helt enkelt. Och ni kommer få se en följdvideo på det här. Där jag även visar hur man kabeldrar sin setup. Lite hur jag tänker när jag fixar min setup. Det kommer även vara lite POV eftersom jag har köpt en ny kamera. Jag vet inte om den kommer vara med i den här videon någonting. Men det här blir en liten flyttvlogg-ish. Igår så började jag packa lite. Ni ser att bakgrunden ser lite annorlunda ut nu. Ni kommer få se det nu i en timelapse. Och sen så ska jag även fortsätta. Så det får ni hoppa in i nu. Ett problem jag har just nu är att det inte finns tillräckligt med flyttkartonger. Vi hade bara en flyttkartong här hemma. Resten kommer imorgon. Så att det jag tänker nu är att jag plockar ihop allting. Ja, så här ser setupen ut. Ni som vill se hur setupen blev här. Den ser ut så här. Det är ganska clean. Här hade vi hyllan förut. Nu har vi plockat ner den till två delar. Gris ska helt enkelt få göra sitt egna lilla coola rum här. Hon kommer nog flytta sin setup hit. Och sen även ha lite annat på den här sidan. Jag tänkte att jag ska helt enkelt demontera allting. Plocka ner allt. Datorerna kan jag börja med för de är lättast att flytta på. Sen så kommer jag ta loss alla sladdar och lägga ihop dem i en hög. Skärmarna vet jag inte riktigt om vi ska plocka ner ännu. Men det kanske vi måste göra. Det är bara det att vi inte har någonstans att lägga dem tror jag. Men det känns inte som att det är jättemycket grejer. Det är typ det ni ser här och det ni ser här. Det är det som ska bort och sen ja, lite det. Annars så såg ni nog i timelapsen att jag plockade ner ganska mycket i en och samma låda. Jag körde riktigt Tetris kan jag säga. Den här ska även såklart med. Men hemma tänkte jag även att vi ska möblera om lite. Vi ska göra om i rummet. Jag kommer nog göra om lite till skillnad från hur setup-videon såg ut för ungefär 8 månader sedan eller när det var. Så att det kommer bli en ny setup och jag hoppas att den kommer bli nice. För att jag funderar på att göra lite mera, lite niceare helt enkelt. Jag kommer nog förmodligen även att byta tema. Jag kommer nog köra på den här musen och inte min Final Mouse. Sen funderar på att byta keycaps på tangentbordet i sådana fall. Och sladden till vitt och svart. Vitt och svart är jävligt nice. Du kan ha en färg extra. Jag kommer nog köra fortfarande på själva loggan. Sen har jag även haft funderingar på att bara köra en dator och liksom slå ihop. Jag vill ha det chassit i sådana fall och de spexen. Sen så tänker jag även att man skickar in ett 3080 så fort det släpps. Så det tänker jag att man kanske kan göra. Helt ärligt så vet jag inte än. Jag får tänka ut det och så kommer vi säkert komma på något riktigt nice. Men nu ska jag i alla fall fortsätta packa lite och jag ska lägga ihop lite grejer. Men ni kommer helt enkelt få se resten av flytten. Jag kommer komma hem och plocka upp det mesta. Men jag vet inte om vi kommer kabeldra eller någonting i den här. Det kanske blir en egen serie. Hur du förbättrar din setup typ i stegvis. Kabeldragning, dekorationer. You name it. Men vad tycker ni om den här setupen? Gillar ni den här? Klicka jättegärna like då och dela den här videon till era kompisar så får de se en liten setup. Så efter det här klippet så packade jag egentligen ner allting inklusive kameran, så jag glömde bort att filma helt. Men det var inte så mycket att se. Jag packade in allting i ett rum och väntade på att mina flyttlådor skulle komma. De kom dagen efter. Och sen så kom jag hem helt enkelt och då började jag helt enkelt packa upp allting. Och det såg ut så här. TVn tar ju sjukt mycket plats om den bara ligger någonstans, så att vi valde att sätta upp den direkt. Sen var vi även till IKEA och jag köpte den här möbeln som jag bygger ihop nu. All right, det har blivit dags att fixa garderoben nu. Den ser ut så här och jag är inte riktigt nöjd med hur den ser ut. Så det vi ska göra är helt enkelt att vi kommer fixa hyllplan som är här så att jag kan lägga mina byxor. För att jag har lite för mycket byxor för att hänga upp dem på de här. Sen så kommer vi även köpa till två dörrar. Det kommer sitta en dörr här och en dörr där. De fanns inte på lager när vi var på IKEA så därför har vi inte dem nu. Men det kommer vara fett klint att bara ha två släta dörrar. Sen byter jag även ut den här hyllan mot en liten hylla i samma tema som min lilla byrå här. Nu ser man inte för att det är ganska mörkt här. Ni fattar nog grejen. Det kommer försvinna lite grejer. Jag kommer ha datorn på bordet. Och min streamingdator vet jag faktiskt inte vad vi kommer göra med. Om jag ska ha kvar den, om jag bygger om den till en mindre. Jag vet inte. Jag tänkte att jag börjar med lite garderob nu i alla fall. Så att det blir klart.
Efter jag fixade med garderoben så bestämde jag mig för att ta ner hyllorna, då jag ska sätta en hylla endast ovanför skärmarna. Eller, ja, skärmen. Ni kommer att få se vad jag menar. Wow, vilket jävla paket vi har. Jag har faktiskt köpt en skärm, hörrni. Och jag tänkte unboxa den nu, så ska vi sätta upp den också, så får vi se hur det blir. Den är curved och den är ultra wide och den är 144 Hz. Men jag tyckte den var clean, så det var därför jag köpte den också. Men jag vill ha en ny skärm. Ni märker, det blir lite ny setup här när man har flyttat hem igen. Alltså jag filmar inte i flat och jag tror jag var lite overexposed också. Men det är så får det vara. Nu ser ni skärmen så här i alla fall. Nu ser det bra ut, för nu ser jag allting i kameran. Vi ska upp med den där. Nu kör jag med kameraljudet här utan mikrofon, men vilken jävla skärm alltså. Shit vad stor den är. Det här är jag inte van med. Jag har ju suttit på 24 tummar hur länge som helst. Så den här rackar det. Här bestämde jag mig för att sätta upp LED-strippen bakom sängen. Sen har jag även spacklat väggen och jag var tvungen att slippa bort lite, så det gör jag här. Men mer på väggen kommer nog senare. Efter spacklingen så var det dags att måla. Jag är ingen proffsmålare, så nu behöver inte döma mig om det sitter någon där ute som faktiskt vet hur man gör. Nu är det faktiskt dags att sätta upp skärmen, så att vi började med mitten, skärmen eller den som är ultrawide helt enkelt. Sen så skickar vi även upp den här hyllan också. Tavelramarna ska också dom upp. Här måttar vi helt enkelt och sätter upp dem. Sen så fick jag även idén att sätta min mindre skärm ovanför. Och det var faktiskt riktigt bra, ni kommer få se det snart. Hoppas det syns nu att jag är in frame allting. Ni fick ju nyss se när vi satte upp skärmarna och jag tänker att vi ska göra det till olika delar. Så nästa del kommer vara en kabeldragningsguide. Hur jag drar mina kablar och vad jag tänker på sånt där. Fast det här blir ju en video. Jag kommer inte döpa dem till del 1 och del 2, men nästa video som har med rummet att göra kommer vara kabeldragning just. Så jag väntar med att kabeldra tills den videon kommer. Så glöm inte bort att prenumerera och sätta på ringklockan om ni vill se det och inte liksom missa när den videon kommer ut. Följ med även på Instagram så kommer ni se där, för där lägger jag även upp när jag lägger upp en video. Men än så länge tycker jag att det ser fett bra ut. Ultrawiden så här och sen den andra skärmen ovanför. Sen ska jag även skicka upp lite saker på hyllan och även få upp lite bilder i ramarna. Vi ska byta ut lite grejer i setupen och det kommer komma i följande videos. Men kommentera jättegärna vad ni tycker, hur det blev. Kan man ha så här? Eller tycker ni man ska göra på något annat sätt? Ja, ni ser kablar, det ligger överallt. Även skärmarna är jättesmutsiga just nu för att vi har burit dem fram och tillbaka och de har fraktats lite så här, eller vad man ska säga. Underbordet har jag inte heller börjat fixa någonting och sen så kommer ni få se lite mer av den här delen sen. Jag vill inte visa allt för mycket, men det är, bakom mig så har jag gjort lite grejer redan och ni kommer få se helt enkelt vad jag har gjort i framtida videos. Så att, glöm inte bort att prenumerera om ni verkligen vill se det. Garderoben har vi även fixat lite i. Ni kommer få se mer av det sen. Jag har ju ändå sagt vad jag har gjort i garderoben i den här videon. Det kommer komma dörrar förhoppningsvis, tror jag. Annars så fyller vi bara ihjäl de här hålen som är i garderoben. Här har det inte heller hänt så mycket. Jag vet inte hur mycket mer som kommer hända här heller. Det är ganska liksom basic än så länge. Så är det med det, där är mitt tentbord. Men jag ska kolla om det finns en fotobutik i centrum som är öppen nu, så kanske man kan fixa 3 posters redan idag. Så det kanske blir det som händer efter det här. Och jag sa ju faktiskt i förra klippet att jag skulle fixa med tavlorna, men de har jag beställt. De kommer inte, jag kommer inte kunna gå och köpa dem helt enkelt. Det var typ inte öppet då och då kände jag, men vi beställer dem istället. Så de kommer förmodligen nu senare i veckan eller nästa vecka och då skickar vi upp dem. Det blir tyvärr inte den här videon skulle jag tro. Utan nu däremot så har jag en annan rolig grej att hämta faktiskt. Klockan är 9:30 nu. Igår typ vid 3 så beställde jag lite roliga grejer till setupen. Jag vet inte om man säger lite roliga grejer. Det är ju flera saker, men det är ju till en grej bara. Hur som helst så ska jag gå till Postnord och hämta de grejerna. Och så kommer vi hem och så ska ni få se vad det är för någonting. Det här kommer nog bli riktigt bra tror jag. Så sätter du igång nu också. I alla fall, vi ses när jag kommer hem. Ja, här har vi det. I väskan har vi alltså det har varit hämtat. Här har vi det. Paketet. Vi öppnar det direkt, tänker jag. Alltså det är någonting med att min kyl ska gå igång så fort jag spelar in. I alla fall, jag hoppas inte att den tar över för mycket ljud. Men här. Alltså jag tycker det är jävligt sjukt att jag beställde det här legit av en privatperson igår klockan typ 3. Senaste inlämningstiden är typ 4 och jag vet att han lämnade in det innan. Men hur fan har de lyckats skicka hit det liksom på så kort tid? Alltså det förvånar mig ganska mycket alltså. Här har vi den. Ni kanske hör. Här i har vi lite fina grejer i en ziplock bag. Nu ser ni i alla fall vad det är. Jag tänkte faktiskt byta keycaps på mitt tentbord. Det är just de vita i det här setet som jag vill ha. Så det kör vi på helt enkelt. Så att jag tänker att jag riggar upp er så bara byter vi ut alla tentor. Nu
är allting klart här och jävlar vad snyggt det blev, hörni. Vitt med rosa var faktiskt inte en dålig kombo. Den här kabeln kommer bli vit. Som sagt, jag tror jag sa det innan att jag har beställt en vit sån. Det kommer, jag kan även säga så här, jag beställer nyss en svart musmatta. Så det kommer vara en svart musmatta och vita peripherals på typ, eller vad man ska säga. Det kommer se riktigt bra ut, är jag rätt säker på. Men jag tror nästan jag ska köra på det här med rosa outline tangenter. Jag tyckte det var faktiskt bra. Jag tänkte egentligen köra med svart. Men det verkar vara en schysst kombo där. Allting passar ju med vitt i för sig, så att vi kör nog på det. Och så ser vi om det ser skit ut eller inte. Det är väl bara upp till bevis sen och se. Som sagt, sjukt cleana tangenter, jag är fett nöjd i alla fall. I alla fall hörni, ni ser setupen bakom mig här. Vi kommer fortsätta i mer episoder och fixa mer än. Vi ska fixa kabeldragningen, ni ser mina fina tofflor här. Vi ska fixa så mycket mer här uppe på bordet. Det kommer bli bra, vi ska fixa uppe på hyllan. Vi ska skicka in postersarna in i mina tavlor. Och det kommer hända mycket, mycket mer i den här setupen. Så glöm verkligen inte bort nu att prenumerera om ni vill se de här episoderna. Vi kommer även gå över hit bakom mig nu, jag vet inte hur mycket man ser. Jag försöker kolla i spegeln här. Men bakom mig så är det i alla fall min tv-setup eller vad man säger. Det är inte ens en setup, jag har väl inte ens någon konsol eller så. Men ni kommer få se hur jag liksom dekorerar och allt. Det kommer komma i flera delar. Jag hoppas att jag har fått med typ det mesta av flytten nu i alla fall. Det är lite grej kvar, typ den här flyttlådan. Även streamingdatorn som sagt. Jag vet inte om jag nämnde det innan. Men jag vet bara inte vad jag ska göra av den. Jag funderar kanske på att göra en liten, alltså en sån här riktigt liten streaming-PC. Som sagt, jag har sjukt svårt att bestämma mig. Men jag vill få klart själva setupen först, main setupen. För er som inte vet det så jobbar jag väldigt mycket med redigering och sånt där åt andra nu. Så att jag har lite mer fokus på det, därför har jag inte varit lika aktiv heller. Jag vet inte riktigt hur många av er som vet det, men jag har ju filmat 2 Ben Mitkus videos, redigerat båda 2 också. Jag har fotat väldigt mycket också, så det ligger väldigt mycket bilder på min Instagram. Eller inte på den kanske, jag har fan någon annan Instagram där jag lägger upp lite mer. I alla fall, det är liksom, jag har mycket att göra, det är mycket i skolan också. Det är som sagt kursprov typ snart i allting. Så att därför har jag inte hunnit fixa så mycket med videosarna. Jag är hemma lite då och då. Jag har ju fortfarande mycket skola i skolan, så jag måste åka dit för att vara där 2 gånger i veckan. Och det är bara massa, det är kaosigt egentligen. Det händer massa nu i helgerna, så här folk fyller år och fan, jag själv fyller år snart. Alltså det är typ 20 dagar kvar eller någonting. Det är fan sjukt. Ja, det kommer komma med bilen då. Jag har redan filmat sjukt mycket till bilserien. Det kommer. Ni får bara ha lite tålamod. Jag är ledsen att jag har varit inaktiv när jag även sa att jag skulle gå all in för att nå 100k. Jag vet inte om vi kommer nå 100k. Jag tappar subs typ för att jag inte lägger upp någonting. Men vill ni hjälpa mig dit, glöm inte bort att prenumerera då. Dela jättegärna den här videon till era vänner. Och följ med på min resa till 100k. Fatta och kunna sätta upp här någonstans. Bara skicka upp den här silver playbutton. Alltså det hade varit lite galet ändå. Ska inte ljuga. Jag ser fram emot att få klart det här. Ni ser ju, så här använder jag nu setupen när jag redigerar. Så att här har vi den översta skärmen som vi visar allt det här på. Eller som jag ser själva videon på. Vi har den under skärmen. Här har jag timelinen och allt sånt där. Så det kommer vara riktigt nice. Alltså det här blir ett workflow deluxe. Alltså jag är så taggad på att få klart allting. Så då kan vi även lägga upp en setup video 2.0 här hemifrån. Eller ja, det blev inte ens 2.0, det blev typ en 3. Jag vet inte, jag har gjort många setup-videos så att... Men så länge så hoppas jag att ni har det så jävla bra. Det kommer setup-contest inom snar framtid. Så fort jag kommer hem igen, jag ska åka idag. Så fort jag kommer hem igen så kommer jag spela in lite mer videos. Det var mycket nu. Och nu går kylen igång, ni vet ju hur det är. I alla fall, jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det, glöm inte bort, trycka tumme upp. Prenumerera jättegärna och sätt på alla notiser. Så vet jag att ni vill ha mer videos helt enkelt och... Ni missar inga videos då heller. Det var allt för mig. Jag hoppas att den här videon blev tillräckligt lång. Jag vill ha den 14 minuter. Jag vet inte. Det är en så här. Det är perfekt för mig. Ja, vi ses och hörs i nästa video. Ha det så bra så länge, så ses vi och hörs. Hej!